Så här beställer du fälgar. Du börjar med att trycka in ditt registreringsnummer. Därefter trycker du på fälgar. Därefter väljer du storlek. När du har gjort ditt val trycker du på sök passande produkter. Då kommer hemsidan att visa alla fälgar som passar just din bil. Vill du uppgradera så kan du trycka på 19 tum eller nedgradera dig till 17 tum och så vidare.